Hej hej! Välkommen till Asias och Sofias YouTube-kanal. Idag ska vi göra en challenge. Makeup challenge. Ja. Till vem ska ni göra makeup? Till dig! Ja! Då kör vi! Ja! Tjejer, kolla här. Den här är makeup jag vill ha. Nej, ska jag göra. Jo, snälla, den här. Okej, nej. Okej, vi ska göra den. Nej, vi ska inte. Men vilka ska ni göra då? Jag vill ha den. Klart. Nej, nej. Jo, vi ska göra till dig som vill. Vad gjorde ni? Början var bra. Men det här var otroligt. Men sista var inte bra.
Ska vi kolla då? Det här är otroligt. Liknar jag? Liknar jag? Inte alls. Jo, det liknar jag. Ni kommer få med drama i dag. Nej. Jättemycket. Vadå jättemycket? Det här är... Ett, två, tre. Det här är otroligt. Inte alls. Inte alls. Är det inte? Gillar ni inte vad ni gjorde till mig, ha? Okej! Men, det här är otroligt. Gilla våra video! Gilla våra video! Prenumerera! Prenumerera! Följ vår Instagram! Otroligt! Följ vår Instagram! Gilla våra bilder där! Otroligt!